Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny Dogge testa igen. Jag vet att det blivit mycket Dogge testa och mycket challenge-video den senaste. Det är för att det har varit min Halloween-månad i oktober och då hade det inte kunnat blivit lika mycket. Och det är därför det kommer så mycket try not to och challenge och Dogge testa nu i november. Ja, för det har varit mycket här med Halloween. Och som ni ser på bilden till videon så ska jag testa det här. Den då. Oj, nu håller jag på fel håll. Okej, förlåt för det. Så, ska jag testa idéer då? Och de är rätt stora bitar. Det stod big på. Och nu ska jag bara testa. Jag testade för en stund sedan. Och de var faktiskt god. Men jag ska testa så får vi se mer reaktion. Och de är rätt stora de här bitarna. Och så här ser det ut inuti. Det står ni säkert på paketet. Det är lite vitt och det ska vara Oreo någonting. Nu testar jag. Mm. Jag får betygsätta också. Den där var jättegod. Jag rekommenderar att ni testar den här. Och jag betygsätter. Och den får faktiskt 5 av 5. För att den har god konsistens. Och chokladen gör alltid gott. Och för att inte bara choklad så blir det något annat i. Och jag gillar Oreo. Och allt man har Oreo i. Och det är jättegott att sätta ihop. Ja, så jag rekommenderar att ni testar. Det var därför jag tyckte att det var 5 av 5. Men det som stödde lite att man blir törstig, men den var för ändå en femma då. Ja. Ja, men som vanligt, gilla, kommentera, prenumerera. Ses vi imorgon. Hej då!